Tänk att man är här igen. Det var 2 år sedan sist. Jonna är tillbaka i Afrika. Efter förra svältkatastrofen åkte Barnjournalens knattereporter Jonna till Etiopien. Hon träffade en ny kompis, Toru, där nere. Nu är Jonna tillbaka. Det skulle bli ett möte med ett land på väg att slå sig ur svälthotet. Det blev inte så. Torkan har kommit tillbaks. Folkvandringarna har börjat. Jonna fick träffa sin kompis Toru. Men hon mötte också ett Etiopien på väg in i svälten igen. Barnjournalen Extra om Etiopien. Lördag klockan 18.30. Här i TV2. Ja, det är alltså i övermorgon lördag som vi sänder det här programmet om Etiopien, Barnjournalen Extra. Och ni